Hei tid, så det atter her vi noen parti av Gjerstamål. Og vi til Anja Hansen, som tar seg av det tekniske, og Paul Fære, og så Kjolver Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamål til etter håndene. Jeg legger mest til at Facebook spurte meg, hva har du på hjertet? Ja. Og det har jeg sikkert sett av flere for denne men jeg har ikke også om det at det spyr så løsende. Nei. Så jeg får spyr på hva han har på hjertet i det. Ja. Så jeg vet at det var på Kjærskål, sånn det vänner og en 16 manns var det sånn der, kjøpte med bor. Og da ble det tåst om 4 Timotheus brev. Vi tar nok, vi var tåst om det før, men jeg var ikke om vi tar gjort det her. Vi har så sendt. Og etter sendingen som har vært, det som jeg griper med, det har vært mer så karst, så strøyne til hvordan Paulus begynner brøvene, ikke sant? Og bare Peter og Johannes, og altså, det er alle samtidig om til at det blir til å begynne vi trobeløykene. Nei. Og i samkommen og vettelig godsfolk, og folk kom løykene, og det lett at det bøye. Kjalt om og nekva brøvn og hver og Ja. høv at onker trobleggere er det. Ja, det er kjent for trobeløykene, mer enn for hit. Ja. Og her begynner han vi til samme til sin personlige vin Timotheus. Og i 4 Timotheus brev, kapittel 8, vers 8. Paulus, apostel Kristi Jesu, etter bøye fra gode frelsere okkara, og Kristi Jesus vevn okkara, til Timotheus, ektabad mot i trunne, nøye, miskun, frier fra gode feir, og Kristi Jesus Herre okkara. Jeg ber til nå som til jeg for til Makedonia og være verande i Efesos, for at du skal anlegge sommeren, ikke genga vi fremmede lærer, ikke lort etter eventyren og enda lesen aftertalen, men som mer 11 treter enn husalgods i trunne. Enda med alt det så jeg har lagt kærlighet av røyne og hjertet, gauar samvisk og trygg som ikke best øyt. Det tar tid som at det ikke så fremmede, at hver man August Nøye. Og så gir han den oppgaven man hever mittel mennesker, at tjene tøymen som omvidt tant og herren, og minne det jo, hvordan herren og jokkene. Og så tar vi et les og lys under mer, så sier han her, jeg synes langt nere, fra vers 12, Jeg takker honom som gav mer kraft, Kristi Jesus i Herre okkara, at han råkna i med tryggvann og sette med til tjenest. Med som avår vær spottare, ætsøkjare og ivergangskroppor, men jeg fann viskene av til at jeg visste ikke bedre. Ta i vanttrygg gjør det så. Ja, nei, Herre okkara, vær om medlegste av i trygg og kærløyga og i Kristi Jesus. Og det troerst året til fullna verst av vera fakna, at Kristus Jesus kom i høyven av flesta sintarar, og av taimon hins størst. Men tog fann det miskom, for at Jesus Kristus kunne ha mer som fyster vær, vise alt lenge med oss ut, taimon til 4 dømer som skulle sikva han til evet lov. Det är metalet det största vi tog om för att vi August Nøye. Ja. Och inte minst i Paulus här tåsar om sig själva. Hvordan han var inte han fann etter inte Jesus mötte honom av en till Damaskus. Och han blev bøyna av sannförd om att han som han sagt att det var han som vi andan bo i, till att hasman bo i sin egna följtsa. I sin øynløgjen som vi i middelen til som tror jeg er. Så at det her var det som jeg tenkte jeg nevne først. Ja. Ja, det var medelig godt. Det er helt sikkert og visst. Og vi kunne ikke legge noe stor dent og at verket herrens. Og at alt som det begge lov og tjeneste. Alt, ja. Alt det fra hånden og vi hånden. Ja. Og så ikke enda at det til hans herre. Ja.
Det är det var ett här som är ja, vi vet ju att det här vers 12. Det var ett annat som sa långt uppe men nu. Ja. Här från vers 12 är tack honom. Ja. Som gammal kraft. Ja. Kristi Jesus är Herre okkara, att han rocknar med tryggvan och sätter mig till tjänsterna. Ja. Och så lyser han allt det gamla livet så här. Men det är öliga lätt visst det koppar i ruta hållsliga. Ja. Att så fokuserar man inte på vad Herren är. Nej, och vad hans verk och vilje är vi ockorna. Ja. Du tar ser man inte han. Och jag tycker att vi alla kanske mer eller mindre och det ver uitoi. Ja. Att man i ser verk Herrens. Ja. Och så kommer själva i fokus och ens äkta tjänasta kommer i fokus. Alltså, jag kan inte se mig fria för det slett inte. Men jag måste säga att det är inte honom som har lärt mig sucha att det inte är så. Och har lärt mig bort ur teater. Och sen han säger att det här i vers 12 att det är tack honom som gammal kraft Kristi Jesus Herre och att han rocknar med tryggvan. Ja. Och heter Aren, ja. Han rocknar en tryggvan och sätter han till tjänsterna. Och jag har också om månte han oj som personer sucha att det som man checkar på i checkan fullt och halt upp på. Akkurat som man gör det Aren tajan väl av tajmon som väl avlastande efter loven alltså. Hvis vi ser det positivt, ja. Men som var så ojen att han la ett gott samkom och tog att han tror inte att Jesus var Kristus eller Messias. Ja. Ja. Jag vet inte om det är det som täller. Nej. Jag tycker nog till att han räknar vi att Ja. alltså han ser han inte för det som han är eller värre. Nej. Men han ser han för det som han är till och i honom själv. Ja, själv och i Kristus. Ja. Men så vill jag också människor linte till ofta och på i eisne. Ja. Och till inte cha Paulus var han väl outgjord det. Ja, det var det. Ja. Och igen alltså han gavst inte. Nej. Och det bröt så inte vi någon kvart alltså från det gamla till det nya. Till att han ger sig inte. Nej. Men månaden blev så bäge drivkraft och ändamål eisne, ja. Ja. Och det var ju ändamål att han skulle hjälpa Herren med att rota ut detta villfärelse som Ja, nu ser du blir säga som det gamla så att detta villfärelse. Ja, villfärelse. Och det var så ändamål men det var ju fullkomligt skevt. Men det var väl ojen. Ja. Och så hivvägen. Ja. Det som så kommer. Men det här i 16 var inte kvojan han viskon för att Jesus Kristus kunde ha mer Ja. som förster var visa att länkman så ta emot det fyrdöme som skulle trycka han till av han är lika väl och i sån innersta människa ontrast att Herren har lika väl kunde möta sig här och samföra sig fullständigt om det är liv i min egna födelse och nu kommer jag leva ut här. Ja. Jag känner. Ja. Här är näka som är om ett hotäkande och det han ger i ötlon alltså ötlon och jag som är här och i tajmon som hittar lusta och kommer höra han lever och i så inom falsk. Ja. Ja. Och kvar är det som tror han. Ja, nettopp. Ja. Kvar han som tror det så. Ja. Och det är fullständigt det är fullständigt 8-4 att heter vi nöjgavna som är halt att som man nöjgav är så ensliga och ganska är det inte så. Men och i Guds ögon är alla nöjgavar inte sliga. Lika mycket kvart du har sett till att vara. Och i tøyene som du lever, ja. Ja. Det är sannhet. Ja. Och sen tar kontrasten som är i David och i det gamla loven ett lag så han tar hans svag och hur släkt han för. Och så säger han i apostelsen Paulus där han talar 13 alltid det att Herren säger jag har funnit David man efter hjärtan moinon han ska göra atlan vilja moin. Och så säger han 17 att
David var samlet til fedrene etter at han hadde lyst til søgn i tant røye gods. Og så har råd, men han som Herren sendte, altså Kristus, han sa ikke så råd. Og at det er sterske vitspår å få fra Paulus om han, men så har vi alltid også, ja, men hva gjør det ikke i måneden døven tar jeg? Ja. Det är akkurat det. Men ja, jag också är det lugga om att det här som du nämner om god sa och i Paulus här. Ja. Jag har från tydligt ära jag alla och också om mig självan. Ja. I för gott och hur så han kunna brukt mig och inte kunna brukt mig. Ja. Och så har vi jag har också äsnet här nu man blir man tillkommen. För jag ser sen äldre. Ja. At så ikke at det her møveleikere som man kunne haft at vukt løs til av forskjellige, altså. Som det har haft hotla valgt, hvis jeg skulle bare valgt etter naturlig. Så har jeg også, ja, men hver har jeg så vært og i mån til det tjeneste som i hever. Ja. Og så nå har jeg ofte også denne tanken her at vi kjenner nok atter ugesne her til at vi suttja ganske ofta best veikleggene vi oss selv, ja. Og hei bare haft bedre sinnelig, eller hei bare vært mer tålen, hei vært som handa familien, hei så med det tålen, eller også da. Men så kom tanken til meg, Daniel, hvor hever blanda tøyt DNA. Hvor han? Ja. Jeg har ikke kjørt det selv. Nei. Og foreldrene kommer, de har ikke kunnet haft noen avvarskan som så løsne av det. Jeg har ikke kjørt det her, eller noe sånn. Men, og i Maurløyve, mynda jeg til, sier han Jeremias, så han hever sett noen sammen. Han visste fram han undan hva det var han skulle bruke Paul til. Han visste fram han undan hva han skulle bruke Anje til. Og han visste fram undan kan han bruka med til, og han vet fram undan om hva enkel han er åkken. Så her ikke missteg hent som så løsne, ja. Og for meg det faktisk en slags befrielse jeg også til at han hever åperen av hvordan skruer sammen. Ja, sjølvan, ja. Her er vi ikke at vi skal legge åpert fra åkken, altså hvordan vi oppfører åkken, slett ikke, men mer til at vi klarer at godkjenne oss selv, for så som vi skapt. Ja, akkurat. Og her utfra det så opp til hansere, at bruke oss så og her som han ser det som han får godt da. Han sier det på 18, vers 16, at god men kan ikke alt annet. Hinnom er forgåndslige, er skjønnelige, øynest er godt. Veri høyer og dård og i alt og alle ræver amen. Og så sier han på et annet. Hetta på løyti her opp i hentor, vatten mot Timotheus. Så kommer det her som du akkurat vil inn i etter profetåren og i fremman ondan det til om til. For at du etter tøymon, altså hese profetåren skal strøye et gaua strøy, hevande trygg og gaua samvetskap, som nøkker har kastet fra seg, og det kipper og trønner vi vujant. Og så nevner han for personer her. Ja. Og akkurat at det ser man som tog seg rundt til Kjølvan, det er galt han det kommer her, altså, som jeg var inne i og nevnt, hvordan mamma alltid visste hva det skulle være. Ja, nemlig, ja. Og var pura grøy ut da. Men jeg har noen omgang til å si meg ordentlig hva det var, men jeg visste alle togene at det var den veien som Herren vil ta med for. Men hvor skulle det så være så større måneder da? Henne er måneder, nå Ottmar fatter i 38, og Ottmar fatter først i 38, og han fatter sørst i 40, så det var knappt tror jeg midtlene. Hvor skulle det så han hava et annet i seg enn jeg? Jeg måtte ikke noe øyelig enn jeg tenker, helt altså. Og så nek. Det måtte ikke, men han fikk ikke for på. Altså han bare levde sitt liv, og i samme bare med pappa. Pappa fikk ångan til, jeg vet fra mamma, at han måtte ikke.
Så han var allt som han måste göra. Ja. Och Atmar var allt som han måste göra, men jag var inte allt som jag måste göra. Nej. Så sa jag så tendenserna man hejer till, och särskilt var det ett kappingarhål. Det är öjligt, det minns att ta sig ont i salen och ena från morgonmöt, kappingarhål. Och jag blev så hålltidsen till att jag nog vi mer göra att kappas, alltså att vara bästor och klara det. Och det klarar jag slett inte alltså, lika väl. Så säger Hans Norre, han var skipad i Elso och satt med Brimner, så han åtte det samma med Mattias och Boccian honom. Och så Elso, men Brimner sa alltid han åtte önsmål. Och så säger han att 86 säger han att kappingarhår är världskaldsens. Akkurat som Galatra säger. Ja. Och jag var helt onkort ta och jag tänkte, ja. Så säger Andreas som tonen, att visst han säger han. Ja, hvis tar männen som var raster av fiska, inte hade kappingarhår, så man kan lite kommer jag däcka, säger han. Han tänkte på han här. Så. Och så sa till dessa männen samman och prata, och det är akkurat som man borde akkurat som man sa till att vi sitter här. Om det här, vad som det skriver om det i skriften. Andans avväxter, frior och glädje och allt det här som har vi till liv. Ja. Men hit, det kan vara öliga farligt. Ja. Och jag lärte öliga nekv av tog lötene i åren. Där boi av en löt var kommen. Gärna kom och kallade och sände skjøttene i bøttene som kunne få oss på plass och så framvägs. Och så var vi att komma och så började jag alltså. Möte, ja. Han gör det gott, Paul. Ja, han sa inkränkor till en löta med någon herran. Det sätter sig fast. Och att han möttes kvikadykningarna steg, eller steggade då? Ja, det var alltid gått tog, alltså. Det var inte något som, sånt skulle vara så klockan 2, det var klockan 11. Det var klockan 12 vanliga. Och så blev det 11, så jag synter. Jag synter fyrre, men allikevel det blev bättre tog, alltså. Det var en tog med av det någon. Men så tänkte jag på det här som är ute i 17 brev, ja, Timotheus, ja. Här är det att det samma, och nu fokuserar han då på detta här som vi läser att börja vi. Paulus, vi vilja Guds apostol, Kristi Jesu, till att konkurrera lyfte om löjve Kristi Jesu. Till Timotheus, älskar jag bad mot, nej, miskom frier fra god och färger, och Kristi Jesu är råkare. I tattje gode som är en som forfedrar mine tjene, og i gavare samvisk. Så i 8 øyhald minnes det til bønnen mine, natt og det. Fotler av tråden etter å søtte det. Ta i minnes tartøyne, for at jeg kan være filter ved glede. Det er utrolig början. Og i 17 brev. Og i 4 brev, og for han nok kjøtt inn og av her, at du måste gjøre det og det. Men nu får han inn og han personliga, og så et egna liv. Det vill säga, som vi lov ser, og det sier jo i Gjørskvaldet, han som börjar i en bibelmann, at jeg tattje gode som er ans og farfedrar mine tjene i gavar samvisk, og han har alt minnes det, og i bønnen mine natt og det, fotler av tråden etter å søtte det, da jeg minnes tar tøyne, for at det kan være fyllt over glede. Og det er dette her, när vi har vid fyllt för glädje, är vi inte bonden till att häva detta hjärtaläge som han häver i för honom och som vi har i för ötlån för att kunna vara fyllt för glädje. Akkurat. Och vi kommer in att ta som om gautök och är och kvar norr. Alltså. Att godsbad, öja, akkurat samma rätt och görst och nockara. Som att hinne som vi kan ska vara lättare vi. Ja. Att tacka till och med så. Det är så akkurat det här. Det är så att han säger här Jakob nej där hur han säger att du inte just av
Pastakänsla. Ja, pastakänsla. Ja, eller Jakob som sier det? Ja, det är kött att få att jag vita. Ja, det är kött så just det. Ja. Pastakänsla är kött att ett sport av Ja, det. ja. Kappingar hår och pastakänsla, det ligger öjligt illa. Nej, det är så samma mye här. Ja. Till 4 Timoteus brev 5:21. Jag vittnar för god till Kristi Jesus och hinnon utvalde enklon att du måste akta efter öllon häson utan fordom och att du inte gärst av pastakänsla. Akkurat det. Ja. Ja. Det är Det är öle vante och i sån här som vi arbetar vid. Att vi färre halta möjre av tajmo som vi samlar samman vi en av hinnon som inte samlas i oss. akkurat, ja. Och att detta kom nog så tydliga fram i mun och löve till döms av tofton. Ja. Här var det som gick i kyrkjö och här var det som för missionsen. Och så var det de som för i själen. Och så självande var det folk som sjaltan för till imes eller kanske ankor för. Jag minns det inte alltså akkurat att gänga kyrkjö alltså. Om det så var det till, ja. Og ta tølja i løyven og ta tala til moin. Det her at du øyer at visa sama hjertale for alle mennesker, bæge tøymon som har herran og til, og tøymon som ikke gjør uttrykk for at de har herran og til. Ja. Og ta visste seg øysene til og i svendan her nøyegaven utviklet. Og jeg visste hva det var i Herren, vi må inn og løyve, at jeg fikk det større glede til å vise mennesker, og det begynte jeg sjukosten og Klaksvik. Det var således at jeg arbeidet sondagsskolen noen her ved Testa, og så sa jeg til at her var sånn nekve gave sondagsskolen, bare kvinner og menn, og det var så døylig hvis man nå kunne finne til klassene her. Finns ju två lärare till en klass så ett läv klasslock och ta lockast. Och minns första dagen är så arbetslösa här. Arbete med borsjorapporten alltså. Skalt vi har arbetat. Och ser ju i Herren i klassen nu. Vi har färd nu ut av sjukhus och bott söndagslov ut till det som det är. Och jag minns inte jag blev klockan. Jag minns mig bara ta söndagslov ungefär. Och det låtte mig så bort in och det som ångkant måtte henta, at jeg kom inn i en stav, og her det var konenfolk, og jeg så annerledes til annerledes enn kvinner, som jeg lovet med alle stavene til jævlar, ikke gjørst henta. Og hun hukte på meg, og jeg hukte rundt han om meg, for jeg får en bjergjeng, og her lå en kone svøyne, og jeg sette meg til henne og pratet med henne, og hukte ikke på henne. Og jeg vet at det fikk jeg vite en av vika 18. Her la hon og bære for meg at jeg måtte ikke forast og Jesu versen. Men komme til seg, men jeg klarer det ikke. Så sterkt var det. Altså, jeg ikke råknet ut hva det kommer kosta. Nei, akkurat. Og det ble dette som for deg. Og jeg minnes at jeg satt her og pratet med Jesus Svøyne og ta en god løt av affæren. Så røste jeg med og slapp meg ut og leie sondagslabben en her til opphavslov eller lesdag. Og så fører det til, minst, vi har ikke sagt det med sjalvan, helt ikke vi herren, men at det klarer det ikke. Alltid vel sånn at det er nattene. Så spurte jeg en atter til, det mangler jeg ikke sånn at det er. Ja, du skal få prøve øyne fra tre. Så virker det for meg. Ja, som Herren sier til. Ja, akkurat som han sier til. Og da jeg kom nyast i trappen, og jeg har ikke opp da første, og så dreier meg. Nå sitter tankonen overast her, oppi at alt er nere her, overast hatt, og bøyer etter mer. Ja. Og jeg sa bøyene vi anledde noe som gleder om fløy. Og når jeg sett seg her og bøyer, da råkner vi kom att. Alt dette her, profetåren, noen har talt om til her, og alt visst og her i samtlige av toften hva jeg skulle være, og alt dette her.
Så säger de med mig, och vi kan med det, så kvart kapst det inte, kan man sånt för att bli sista sånt där, säger hon. Det tror jag bara naktet, alltså. Akkurat som att batten ska säga, ja. Och det var ju också inte, hon var en tryggvand, men det visste jag släck. Ja, Paul. Gav Paul, nu är det färden i något annat, som har så stor antydning. Jag vet till hur tantarna och med vår arbete. Men det kommer i hessa troplagarna som du kom sista sondagen. Så ska du gänga av troplagarna, säger han på. Så ska du komma till morgon. Du gäller alla tog och be Herren göra kraft till att rösa dig och komma till mig. Vad helt det då? Och jag kände henne grund inte, alltså. Jag visste vad det var. Ja, hon kom så inte här till troplagarna komma. Nej, hon samlades inte här. Men hon var ett gott spad. Så säger han, August Nye, som vi ödleder. Och så var siren munnen. Och det kom omkant att fyr. Nej. Omkant att. Ja, så arbetar Herren tog vi omstående och tjock näst. Ja, du så nämner om att det är avfullkommen lagan tjocken. Och jag tycker inte jag ringt till han och sagt av igen att jag kunde inte ett eller näka. Så det var bara för mig så man nådde inte. Och så var det hänt och så lät Herren mig gänga akkurat in här. Och så punkterade jag. Ta vaknade vi att du har svidja lyfta. Ja, och till det och jag sa igen det här. I tatche god som vi inte så forsfördrar med en tärning går samvisk. Utan nu jag minns det till bönen med en lott och det. Fotlar av tråden efter att så det. Ta i minnes tvärtrynen för att det kan vara fyllt i glädje. Och kvar helt på glädjas där. Hon var så glad. Och jag får av stätu och får runt alla stavarna. Det var löst. Och här kom så akkurat fram. Han sa etter der at du først at han herren, at du ikke ives her, hans her baden, tog jeg at det baden er kanskje ikke akkurat her som to erst. Hjelpte herren med bors ute, ja. Og i fors, i nødvendig for fors, da sier en utlendinger som tatt å være her i Klaksvik. Han begynner jo trus, han enda noe fors, etter han måtte enda når han sa tjenest nå. Da sier han ved meg at du skal komme ved med en bibelstol i Pembroke Wales. Her er ødslo av tryggvandet, og det er først å få bruk for i tøyne tjenest. Jeg gav teka ødslo av tryggvandet, sier han. Altså, nå bruker jeg hatt uttrykk, altså. Lukka meg ikke. Og jeg tror ikke at det brøttes da. Jeg tenkte det han sier da, nei, hatt av kan ikke. Men så får det, etter bøy fra meg. Og kom til Pembroke Wales, jeg bil vi, for det er vi i Vestervån, og ikke vi Smirle som han ordnet med her. Jeg skulle komme fra Smirle til Aberdeen, så køyre til Glasgow, og så tekner man alt opp. Her bor døtte min, just her til natten, og kom så til Pembroke, så han var her. Og jeg får og var her i 8 veker. Annika var ansmelt hjemme. Begge vi Johannes, han var løytland og føtter i januar. Samme år. Og så var det 3 andre bøten som fra fyrre gift, ja. Og jeg får, og jeg mest ikke nekker brøyting, men jeg mest øyelig ståren øyene av falske, altså. Det er øyelig vi falske som de var, og enda han som er svevtja, han sier vi med, han var alltså det kammar samman. Ja, 2 kvar kammar. Men no. Ja, jag får ut av bya sidan med sin kvar vet sin här. Det var så still och bara motsatt att det. Så det var slett inte att tala så jag med. Och ta netto till han känt med tid ett land vill till han med. Vänja med vi så falskene som var det så lätt. Och jag i bil så ser han vem jag inte är nästan. Han var Lutzen Drinkren igen. Och i första var 2-4 år. Jag hade han 8-30 år. Utgifter. Så säger han med kan du inte köra med ut i Tändby. Du här är det 2 systrar i herran så. Vi skulle mötas här till ett land och tog han gott vara vi.
Jo, så kort jag ut och så minns det att jag parkerade i det var så tempo, det var så en pynter och här var så möjliga så kastel. Så man kort in och get här och här var parkering och allt in i huset. Allt var inne i kyrkan. Till så var det en fästning i ett lockar. Och så säger vi han är hälsar dem att du kvar att de där kvarna sen på var ett land. Säger vi att det var svärn vi sa det. Tvåst. Och han får det flänna sig. Ja, här är Johannes säger han. Det tog köper från en kultur som är helt övrigt än Mojna. Men han var så kavig med, han var så fitter. Jag ångar sig han efter. Helt den stantan, ja. Så läs arbete Herren och så jag kan fortälja att det är rätt och så jag plejer att vara frisör i han ena från var. Och så var det här och i Öjnofors och i Forsej hade vi varit så repta igen och så får det och kom efter 8 veckor efter och det var något sånt. Så är det frisör och här är det vittnesbörd där. Och ofta är det åren man synker och så vittnesbörd och så är man täder. Och nu för en vittna och hon låtte alltid hotnorkestret. Hon var också innanför musik och lite kvinna. Fortäller om Sarepta, när vi Sarepta i fjör sig. Alltså det nutchar snackar om det. Ja, det är nutchar inte Öjnefors. Alltså hon var fors och så Öjnefors. Ta var nattora. Och hon var samman med en agent ur information och en ur beläsare. Och ta var Paul Pura brötter. Så hon minns månen. Ja, ordentligt klart. Tog hon har upplevt att vara inte främlingsgjord tog att jag vet inte. Jag ångar också om att. Jag ångar också om åren för att jag vill säga vemme. Men ta i hans säga vemme tog. Ta tänkte jag det är färdig altren. Jag är färdig inte att bröjta med. Men det var inte jag som skulle bröjta med. Var det inte Clifford som tar sig ut det? Clifford, som var från Trus till Fors. Fors, ja. Och det säger att vi låg som det är som framman undan med tal om det. Alltså profeter och allt det. Han säger inte av mig att jag betraktar tydna tjänar så. Och jag tog inte så hon då inte snäckrar tjänar så. Innan vi chattade om testa. Och att han måste ju missa sedan. Och det räknar vi till är långt och kommande här till att de måste inte göra måna först. Jag säger att det har vi länge sedan. Det har vi länge sedan vant med vi. Men att det skulle bli så bevusst. Det är inte tanke på. Jag har det för mig själva. Ja. Att jag var lika för mig. Är det sant? Ja. Det är slags räck var det gal. Nej. Det är slags räck var sant. Och tema är bara undrast över att ta har vi väl onkel med över och giftratter och vi var började få båten och vi fick fyra båtarna och tror vi var ärena. Och jag minns att hon säger att jag satt pura åldrande att en jenta på en 14-15 år kunde säga hatta om min appor mittlen att bottnen är att jag onko ta och i månad i fjör. Vad var det hon sa? Ja. Jag minns det gott. Jag var alltså möten här han säger att. Ja, varst då? Ja. Ja. Jag var av möten och jag skilte inte alla sammanhang för natten att du förklarar det. Nej. Ja, att hon är väl här omfors var det nettopp, ja. Så jag minns det gott till att du kom åter. Ja. Fra 8 veckor. Ja. Men så att detta vi är bröjta som Herren vill ha och kunna vara. Det är inte alltid det vidare vi på det. Så vi kan ha meningar om vad vi vill och inte vill. Ja. Och vi kan också ha känslor av att hvis jag blir förnägt här. Ja. Så för jag inte kanske att vara så väl godtigen här som jag är och så framvägs. Akkurat. Man vet inte så. Nej, men det är så människligt, ja. Det är människligt, alltså. Det är inte man tog man dömer efter man är själv, va? Du hever till att döma efter att så långt du är kommen, säger han,
bäst tid så länge till det kommer gänga samoloj och ta som häsa lojorna så är det här till frasse och Kristus och fria. Låt det inte lägga under saltan så. Ta ständer ju först i 2 kapitel när känner. Ja. Ja. Och Galatians 6 allt, ja. Akkurat, ja. Det är fantastiska frälse som vi inte må för en kvanprus släppa. Ja, nettopp. Men jag minns ölla väl akkurat så tydligt här. Vi hade det inte samman ta. Ja, vi bor i Arjon. och vi hade jag säga årliga möten samman vid här och Kaj. Ja, i skolan. Ja. Och i skolan här, ja. Ja. Och jag minns att du bor i Asio Paul. Ja, passar. Ja, och så kom jag vidare den ena dagen och du har fortällt mig från här. Ja. Och det som jag minns, jag var själv i en process då. Ja. Som process. Ja. Bara vi gör en omstånd och är matar. Ja. Men akkurat samma processen. Och jag minns bara hur upptidget du varst av hur hela anten arbete. Ja. Det var en nudge jag har hört om minst till att han mest ignorerar i personen och i samkommet gods god till en helig ande. Talsmäver. Ja. För Kristus. Akkurat. Jag sa en upprestna. Han oj där. Han oj Guds folk. Ja. Och då han släpper att virka så var det lov ett helt annat lov alltså. Det bara att jag kommer ut och ta frase inte så jag måna människan. Kvart det så är. Det är inte väldigt frase. Helt annan standard. Och du säger Johan att du har inte hux om det här och att det hade för dig själv och så vidare. Ja. Och jag vet inte akkurat vad det är som gör det här, men oavsett om vi säger ett latia, så märker det i munnen. Ja. Kvar vi är i våra hjärta. Ja. Och vi kunde gott vara i en støve som vi själva slett inte doa suttja, men det märker om vi är lucka i för dem. Ja, östern. Ja. Det märker det. Ja. Eller om vi är öppna. Ja. Och vi lucka i våra hjärta i för människor. Ja. Alltså, inte tror jag vi ändå bevisst, men tror jag att vi haltar att ära vara så att vi är uppvuxna så att vi är här och tejer här och så vidare. Men vi här till vi det återvita. Ja. Så märker människan. Ja. Det finns inte ord till att säga något som helst. Att det här var ett väldigt upplevelse för mig och nu tog minst ösnö och också kanske ösnö om det samma. Ja. Jag var allvarligt ute i processen bara på en helt annan måte. Men jag minns öjla väl för måste vi komma att jag kom här till att faktiskt Herren säger vid mig att han har omsorgen för ödlåsundeböten. Ja. Det har han sagt att det är fotrat från efter att sucha att det är vers 4 och sedan till Mosebrev i 8. Ta jag minns tar tryne. För att det kan vara fyllt vid glädje. Så vitar vi att här har vi varit näka. Vi nöjgavna att göra. Tog han säger han är mynter om trunna som vitar er som fiskbog och lov och sammantöjne. Avnyk om övertöjne. Trygg som inte bäst öjt. Det vojser om borde tär vi. Och så kommer att nöjgavna. Tog minnet ju att du kvartser attor tär nöjgavna. Som ut här vi alla inte handa mojna. Det är god gav och inte andra motlösa med andra krafter kärlek och siprys. Skammas tror jag inte vi vitspåren om herråkar eller vi med fängkransare. Men då är vi evangelium och i kraft gott som frälste oss och katte oss med heilig och kattle. Inte efter värsken åkare. Och här särst att det är ett värst ju inte som är träckta. Tog att tejer det här och tog det här. Ja, rätt upp. Att det träckta. Frälste okkon og katte okkon vi høylund katte. Ikke etter versk nokkara, etter tog som han selv reiste seg fire, etter nøyene som okkon var given i Kristi Jesus fra evgen togjen. Men nu er vår åpenbering frelsar okkara Jesus Krist. Han sa som gjør det deian lunches, og vi evangelium førte fram i loive. Fram i loive. Fram i ljøse loive og forgångslig loive. Og til å bo evangelier i settor, prætkare, apostol og lærere i høytningarna. Altså, det er utrolig uttrykk. Ja. Høytningarna, altså. Ja. Altså, alle høytningar. Ja. Lærere i høytningarna, altså. Paulus rockar med av, Paul. Jeg sier det verslet. Jo. Nei, altså, jeg tenkte slett på å si det her, det som jeg har sagt, samband med det her.
Men jeg har ikke i sånn tanken, og så gjerne i Gjørskvalget, jeg går godt arbeid. Vi personer, som jo en samkommer, og samkommer vant at høyre være, så det som Herren vil ha at høyre være. Det opplevde jeg toften. Jeg tar noe om det, bare mannen og kvinnen. Og det atterlige som, særlig det atterlige som kunne være om og opp til mer, altså. Det atterlige. At det ligger til fedrene, at det ligger til, det man kommer til å se hentan alteren, at det fedrar på en annan måte, at det var jo innan halterna, man färger og akkurat som Paulus sier, og det kom også framför mig i morgon til han sier, og i 4 Thessalonikerbrev 2 og vers 6, ja. Altså, jeg har alltid at det så livande, at du lyser kærløykan og du hever til godsbøten, og du kærløykan til hever til mennesker, tog du hansar, at du åtto i Kristus, det vil si kærløyke Kristus og ytter, og hjertale hansar, hever du at landjas etter mennesker, og ta inn og nevne etter så ikke mennesker fyrir meg, som vi ikke, og men løyve drømte om skulle bli så gav med som det og det, så det en helt annan oppvokst, enn hva det hei, altså. Og i møyne tanken, men det noe ikke etter, så passer det ikke. Du dømte bare om tar oppvokster, hvor det blir så, og du har ikke rett til det. Så du visste du skal få fram, og gjørsten av mammen og pappaen til tøymon, men hatt det så jævlig farligt vi så flokka kjensler. Sånn at det totalt lekker til et antall av lov. Personlig, ja. Og tog tankte på dette her, som han sier, i 4 Thessalonikerbrev kapittel 2, og jeg halte til vers 6, og jeg vil gjerne lese den i åren i 20 år i etter. Dette her, han sier vers 6, han sier i vers 5, tog aldri nærkant til å komme vi smikrande i åren. Det vet jeg hva det Hvis du smikrande inn, så har følt seg. Nettopp, ja. Så har du også i berghøtten, som ikke så damlet. Og så sier han, som tid vita, og helter vi skalkakjølig, oppe at det verre, ja. Det uttrykk som de brukte en egg for, skalhammer og skalker, og for de hevesjuk, gode vittne, helter ikke sagt vidt fra mennesker, først fra tikkene, eller fra øren, til at vi som apostlar krysser velkomne kraft Nei, så sier han, vi var middeltikkere, og en som møver og fløver bøtsøyne vi brøst. Altså, finner du vekrare mynt, og vi har noen i det. Men det møver og fløver bøtsøyne vi brøst, altså. Så sier han, så vær det åkken av hjertens kærløyga til tikkere, glede, djeva tikkene, ikke bare til evangelium gods, men akkur egna loivi, tog tid vær og varner, okkon kær. Hver mal. Ja. Ja, til her det ligger til. Ja. Til her det ligger. Ja. Det helt en av standande, altså, det også om disse skriften Jeg sier det ikke, vi var Annike var gjennom 25 år før det, og den kånen ikke, og ble ikke, og vi var en dag, men jeg var borster, og det var øyelig sørst, og systeren hadde i øyne samme år, og øyelig rønter, så det var fylt 25 år, bjøve i, en av kvartene kom, og så var vi det. Så sier Sversson med mig, ja, hvis du vil se noe, så mikrofonen her, så jeg tenkte, ja. Så før jeg sier noe om henne, hvordan vi ja. Så sier jeg til at akkurat feir og etter feir miskunnar, han det god aldra trøstar, ja. Etter 17. Korinthbrev kapittel 2, ja. Han som trøstar okken i alle trångt okkara, 4 av vi skulle kunne trøsta til, og jeg i altså strångt, vi trøstene som vi selv vil ha trøstet vi god. Så sier vi til som vi her, at jeg har omgang til å nærkere i arbeid og glise til, at du kan slette til trøst av vekkene andre, som kommer så as 4 som hånd, og få trøst, og så færre til deg vi er så trøstene, og de vil ha trøstet av tog.
Hva kan gjøre så hårdt arbeid og gjørs det mennesken? Det er bare han. Det är bara han. Som fyller vi så väl. Ja. Og at han var liver, så får en kvinne opp som jeg haft øyla tunga lagt nå, og finner et baden, og så framvis en sånn, og så fortalte jeg henne om hvordan hentan skjerma kvinnan. Da hun hørte om henne har lagt nå. Vi bor her som vi gjør en skåta, og så bor vi her i kjønne som du snakker om i Sankjena, og i neste hus i Kjattlerne, når er det for Finkehus selv, og så bor vi hentan døtteren Kjattvajmen her i Trehuset. Og dette noe som gamle lege for så som jeg kunne arrangere. Ja. Det var for hentan her opp og forteller hvordan hentan halka i sitt lov. Så hon kom vi henne nye til Danmarkar, hun måtte være 3 måneder vi som baden. 8 nekka, visste 2 arbeidsdager, men 3 ånka tøytning, og gav seg til, og slapp det. At gjøre det her 4 her. Heit holdt løsningsna. Og han sier sånn, hun sier til at hun ångkant i løyven og funnet en kvinne som var så løyg Jesus som hentan kvinne. At gjøre seg fullt og helt. Og det var utrolig vittnesbord hun gav seg, hvis kom. Og så det bare henne av lov, sier. Hun ångkant funnet som lukk sånn Jesus som var. Nå snakker vi om det början. Ja. Og vi börjar, va? Stavet atle til. Jo. Og tog jeg alltid det så en standande, altså, bare så tankene som litt felter ned og i dette livande i året, ja. Helt en standande, altså. Ja. Dette året sammen vi talsmannen. Ja. Det er ikke som slår til. Nei. Det er helt sikkert. Talsmannen jo han som livande i året, og i åkken, til han bor i åkken, ikke sant? Han skal teka med seg Jesus som han, og kunne gjøre tikkum. Og kunne gjøre tikkum, ja. Og det er med tøytning. Ja. Annars jo sjåvande, menneskens tankar øyne gauer, altså, og sånt, men det kan ikke matast vi tar goddommelige, altså. Nei, det blir ikke tid. Ja. Og så gjør han så gjerne, jeg kom tankar om et her, det kommer fra Isaias, her Isaias 5, han sier om sina tankar. Ja. Det kom til med nu en annan dag i eisene, så jeg klart framme fyrr eisene, ja. Han sier, leide til Herren, sier han i vers 6, og i Isaias 5, leide til Herren, men han å finne kattelig av han til stund han nær. Og så sier han, hin godlese slipper leisøyne, og hin åretvis i hoksan og søynen, og vende vi til Herren. Så skal han miskunne hånden til god okkara, til han skal ryglige 4 djeva. Tog sier han i vers 8, tog hoksane møynar ikke hoksane tikkara, og leier tikkara ikke leier møynar, sier Herren. Nei, som himmelen hagre enn jøren leier møynar hagre enn leier tikkara, og hoksane møynar hagre enn hoksane tikkara. Og så kunne vi stekke av her, mest ofte at folk gjør det, ja. Ja, det bare her min lille tanken, og han så lengt oppe ved sunn tankene. Men nå knyter han det sammen her, ja. Tøy sier han her, og hette tøy her viser at det til å vende vid til Herren, og slippe sin egne leie, ja. Tøy sier han, tøy som regn og kæve fettler ned av himmelen. Ja. Og for ikke at det her, for det her vattnet hjørene, gjørst han av fruktbær og fyllt han av spyren, så den gjør så og så og breier etter, så skal årmot være som gonger ut av munnen. Det skal ikke komme tømt atter, men gjøre det og jeg vil, og ha etnen av avrikket det og jeg sender det til. Altså, han hever, så øyla nek og hakre tankene kan vi ta, va? Vi får lot ut av munnen, vi har vendt vi til Herren. Han sier en godles, men hver en godlese? Det en og hver av okken som tek seg sjølvan fram om Herren. Så vi plötsligt ikke etter hinnom som bygd i Afrika, eller hver det skulle være, eller genga bestemt støy her, vi kanskje ikke komme. Men en og hver som ikke råkner Herren større enn seg sjølvan, og han leder til å rekna nye ivere, årmot, sier han, og hver var han som kom som året ned av himmelen, 4 djev heimen og loiva. Det var akkurat sånn han sa, som
Bibelen selv sier årgods. Nettopp. Det är otroligt, ja. Störst det att ta med mig att jag som ständer och i 17 förra gränprat tror jag. Den tar sig om till att sa och vattna och att det är. Ja. Det tar sig han nettopp att det är och till röjsen, gruvröjsen av akkur som tog sig fram mot honom i det. Ja. Han säger att du nämnde pausa med år. Det är en säger i vers 4 och i förra gränprat tror jag. Ta en sier pausa med år, en annan Apollos med år. Det tid og ikke mennesker. Hva det Apollos, og hva Paulus. Tjenere som til kom til trygg vi, og til et som Herren gav øynene og kvarjen. Planta igjen, Apollos vattnet, men god gav vøkst. Hverset han plantar, etlat han og vattnar til nek, men god som gav vøkst. Han plantar og han vattnar øyt, til skal kvare øynene få sin egen lønn etter så i noen egna arbeid, tog vi en samverska med gods, tider ekerlende gods og bygninger gods. Altså det utrolig hva han dover, hva han får åpenbæra, hvordan han fyrirheldelse vi okkon, og vi har han. Vi ter, og han bor i okkon. Men så selv vi ikke. Nærka merker at vi ikke nærka. Ja. Og han sier i første verset i samme kapittel at jeg prøver faktisk tala vi tikkon som vi antallig, men best som vi holdtlig, som vi nøyføringar i Kristus. Vi alt gav at ikke å drekke, vi alt gav at ikke ikke, tog til talte det ikke, enn ja, til talet ikke heller nå. Og så sier han disse konstateringsene av den til verset som jeg vil lese. Tog tid og holdtlig enn, tog ta i øvund og treater tikkere mittlen, det ikke ta holdtlig, og ber at det kan som mennesker van. Akkurat det uttrykt. Det bara något som man vänner vi att göra att man lever ett vanligt liv efter holden. Ja. Man bara säga som att frestingen människor som kommer och åker live, men den största frestingen akkurat det här. Ja. Att vi bara som människor van, alltså efter holden. Ja. Og vi råkna ikke andre, for vi fer i parstakjensler, og vi var fordomar, og vi faktisk blir så meinløyk farsieren, og så vi annars kritiserer for alt mulig. Og jeg sier vi, at vi ødel her, vi ødel her, det den aller største frestingen. Og egentlig kunne vi drøyne henne av, altså, alle tøyene, tog beina ved hjertet blir harst i for menneskene. Ja. Så tog ju på att jag vända vi. Fra över halsliv över andra lera. Ja, nettopp, ja. Det är så att ontor alltså att vara att han manera och snaget och jag tänkte mig bara ända visner som ständer i förra. Så att det måste vara årstan. Han förlångar vi oss nere. Och han säger vi Timoteus så att det inte måste vara kapitel 8. Och jag läser att det så satt av vers 3 minuter att du kvartser att det är nöjga och gott som där vi alla inte kan ha vinna. Att du god gav och inte anta motlöses. Men anta kraftar, kärlek och sipröjus. Skammas det inte vits på den här rockar eller vi med fängkanser. Men det är ett vi evangelium och i kraftgods som frälst jag. Kallar jag med höjlån kall. Ikke etter versken okkara, men etter som han selv reiser seg 4, og etter nøyene som okkom var given og i Kristi Jesus fra øyen tøyen. Men nå vår åpenbær vi åpenbæring frelsar okkara Jesus Krist. Han sa som gjør det deian til åndsjes, og vi evangelium førte fram og i ljøsel og i overgrønnseløg, til at båda evangelier setter prætkare, apostel, lærer høytningene her til løsvidan. Tog loj i øysnigheta, men jeg skammes ikke vitta. Tog jeg vet hva det trygg vi har. Og jeg viser han som mentor, at han mentor av hver av det, som hver lite opp i henter til hinde. Her til 4 min til i høylov og året over hørst av mer, og i trygg og kærløyk og Kristi Jesus. Hver vet vi høylig antan, her kommer det hvor som hver vet. Hver vet vi høylig antan. Altså det at vi virker vi,
Heilige Andan. Som oj och kom var i din fackra skatt och i tärgivna händer. Så att det är inte näka att ta för det alltså ända mal och jag lov ja. Det är akkurat det. Det är akkurat det och vi tar sig börjar vi när vi kom igång till att det är så immer som vi uppvuxna vi samkommässliga och så samkommässliga vi hacktojorna. Ja, men jag huxar mer nu tog om att jag brukar höva till jag brukar hacktojorna till att visa an. Ja. Och det blev jag hade blivit starkare för mig för kvart år. Jag såg inte ända mal vi Golgata. Ja. Och Atlantoja. Ja. Och hvis vi tar till högtojsmässiga som jag har sagt att den sista högtön var ändamål. Och till så säger det att Jesus döje fyra synder okkara, fyra av vi skulle få lot i hela andan. Och det blir bara klarare och starkare som tojen för. Och det stärfäster bara att Jesus stärfäster till årene fyra okkom. Så han säger här i Johannes 15 att utan mig kunne tid ikke gjøre. Og her hever han tåsa om talsmann, bænt fram og undan, og i vers 14, og han ble via tåsa om han bæg i 15, og atter i 16. Og han tåsa reisen om han, og i 16, ta tåsa han i ferien om han. Men det er liv okkara. Og han sier jo, vi jødene som hilde seg være rett og især, og vi kunne ikke kritisere at her visste ikke bedre. Det visste ikke bedre. Men Jesus sier om tarra lov at det var som kolka er graver. Pener 8, men innan fotler av deg om beinene. Og her er det så Jesus kommer, vi så inn og Golgata verset hver, han fer vel inn i grøvene. Og skapar lov. Så er det at grøven kunne ikke halte honom. Og grøven kan ikke halte okken heltere. Men hetta er enda malet vi Golgata-versen, vi krossversen, til at han kan taka bygg og gjørsten okkara, vi så noen egna anta. Paulus omtaler han en affær som ande Jesus her, lovde meg ikke et eller annet. Og det er veldig omheile anden, at det er ande Jesus her. Han sier vittere her i Johannes 14, at jeg kommer til tikkere, kommer ikke vi tog likamlige til der attera. Det er liot. Han er ferdig jøkken kross og grøv og oppreisna. Det er likamlige liot. Og han overberer seg for dem, og i sånne likamlige, men det var omgått det samme atter, og han viser bare så kraftig at det er til å bo etter tog som ferien har lovet. Og det er hans egna lov, hans egna ante. Som kommer til okken, og lever i okken, og bor i okken, og fyller okken med rettvise fri og glede, som ikke kan møtes jevnt vi. Ikke kan møtes vi det. Og det er det som brøyder okken lov, vi er i ene affære for alle, og eisene avhaltende, og i seg prosessen i her. Det var vi tar noe lov til at visker vi okken lov, ja, men så brøyder han okken først og fremst da. Det er utroligt, vi visste nå hoksar om Peter. Tai og han får ut av fiska, og Jesus var deg, og han er svitjan, han er nok han, og han falt seg fullstendig, altså utspaltan. Fra Øtlandet, så som jeg vil Jesus gjøre. Så sier han er får ut av fiska, og han sa ikke, og det var en tjej, 8 som får ut, så han var vinna, et eller annet, og så var det. Det har vært alvorlig i øyemørsten, kan man si. Ja, og det var han ikke. Og så stendte han her og visste jeg standen for dem. Jeg har jo en malning av Toftenes, og jeg kom inn til han satt og malte en av malningen. Det var Jesus standen og batre nåttan for, og så sluttet med henne, og så Johannes og Peter. Og han hanker så fyrig at jeg sett meg, så sutt jeg bøyta mandlingen, og her, han er ånga føtter, altså, men han stenter av stånden, altså. Men han er ikke, han var ikke livet via. Ikke gav ikke gjør noen føtter til han fyrir ikke helt, altså. Han bjør ikke enka.
och han gav mig målningen och han säger han det hade bara en skissa. Jag säger ja men tog fast det alltså. Antalliga tala fast han inte bättre än han är. Säger vi han alltså. Jag är nöjd alltså. Jag var inte och så fader han bytte sig till högre män och så fader folk. Det pröva förra. Det kunde minnas till. Ja. Men nu präckvaranta samma som han började tjänsten vet du. Och tar det kom det långt ända samma. Tog har jag inte kommit än så. Det var målet. Och så ber han för ett fiske. Men han har ju långt och klart. Malt och i tilltar attlara. Och kvar han finns det härfra, ja. Kvar kan gå ut inte. Ja. Men kvar kommer hit fisken från som han kan. Ja, kvar kommer hit. Lyfter man det få. Ja, och så hon tror jag alltid fiskar och så kommer det fisk som det finns att ta och så framvis. Men så sätter och så med där rätta så säger han Simon som Johannes älskade mig. Och han älskar det alltså vad har vi gjort? ja men alltså till vars sedan att det är alltid kärande att det vars det. Och RFR och 3 det samma och han var tokor att han 3 för sig väldigt. Ja men du vars ju att alltså du vars allt. Jag får lampmoin för sig moin och över hela så säger moin och allt det där. Och så färdar ut av oljefjallet atler och så tjattar han för. Och tar skulle boja en klar andra komma. Och så är det där här och boja och så avsätta där in till och avsätta tojerna. Så kom han och för mer visst så här är en sorts hat och i Jerusalem alltså. De har väl bestämt det var alltså. Det var kvitson. Det var kvitson där så. Ja. Och så för Petra till honom. Så känner jag slett chatt. Han blev omkrat efter den samma som han var av. Att han hade inte var kom. Allt det som alla tojerna i Aurekva till veckan. Jag ser halt den stantande versk och gott var börja vi honom och öllon hinon och jag någon för det. Fullt och halt. Alltså man sitter bara ontrast över att herre alltså kunde du göra allt det här vi måste nog lika med alltså det är samma lika med som har brukt det nu. Ja. Men nu nämnde du om Jesus är lika med sånt. Det blir omkant att samma och det blir omkant att samma att han som man säger i 4 Korinthierbrev 6 alltså det är inte korrekt. Nej, nästan. Det är dårskjøpt. Og hva er det som er kjøpt? Det er han som har kjøpt dere. Ja. Til å bygge hvor dere. Ikke endeløsninger det. Altså, så han personlig bor i dere. Og uten det verste bæge for å kunne vilja og for å kunne virke etter gode vilja så innan. Så vi vet det små i hans var det. Vi vet det er skapt og Kristi Jesu til gode som gått fram en ontan og lagt det røyere vi skulle livet her. Ja. Och kvar kan förklara det. Det är akkurat det. Att det är antans verk. Jag hade kvar kan förklara det. Men jag hade att förklara när vad du så ut av du det. Ja, det är han häver forma och för sin läge. Ja. Till verk som han häver lagt läge. Ja, akkurat. Ja. Ja. Ja, så vet jag hur slängt vi det kom. Ja, jag hade vidare kom mot ända nu. Ja. Kanske är blir det. Ja, jag håller det ja. Det är okänt alltså du måste inte ha. Ja. Jag ber för så. Ja. Gå färg i himlen och Jesu namn så prisa tacka ut här för att du är så underfull. Att du är så mäktig och stor och så närvarande. Och så livande och ökar görston. Och så livande vi hela andan och så livande vi året och innan här. Och färg det ligger så största hjärtat det att be här. Åpenbæra det for en og kvarjon som hykker og lustar etter hessen året i det. Og her til det er okkar haksne innskje, og vi vet at det er tøyt haksne innskje, at du skal være åpenbæra av 4 mennesker her.
tog bia vi heile andans nøye og hjelp at to leder de opp for tog som nu hikker og lustar, og som langest etter at komme kjenne til og på hentan her nærværende livande mata. Takk for at du heldet det ikke atter, du krekva det ikke for nøkron, men du innskjer at leda til suttja over åpenbæra for hver en enkelt om herre. Takkar vi deg for. Vi takkar deg for at det høva, som vi det har finnet her, og som en gang før, og her er ikke bare å sikne hetta verset, takk deg for Anje som så trofast teker opp og redigerer og sender etter sted. Takk deg for Paul, bror min eisne. Herre, takk for nøy og sikning tøyna som bare flyter middelen akkurat ødel her, og som flyter middelen ødel teg som tryggva til herre, og som elskar åpenbæring tøyna. Vi var sikna land og folkakker i tøyna dyra bare navn i Jesus. Amen. Så var hentet her sendingen. Gjerstamal kom enda. Og vi takkar for jokken. Anja Hansen som stendig for det tekniske, og Paul Ferre. Og jeg selv Daniel Dole Jakobsen. Takk for hesfer. Og la meg så bare legge til at pastor som jeg har vært fremme undan, og hesen pastor for eisne komme av YouTube-kanalen til Ektos Sjønvarsp, og her kan så sutja meira og lusta meira. Og eisne så var hesen pastoren sett med senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Tusen takk for hesfer.